Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomil och välkomna tillbaka till Lite Ark. Oj, mycket fiskar var det här egentligen? Vad träffar jag nu? Ah, ja, i alla fall. Hej och välkomna till Ark som sagt. Jo, jag är ute och försöker dra lite snabba levlar med våran Bronte som vi tämde i förra avsnittet också sagt. Ett väldigt bra ställe det här och få lite snabba levlar i början precis när man har tämt en dinosaurie här. Där det brukar vara mycket fisk här. Det ser ut som det fortfarande är en del, men jag tror inte jag kommer få med så mycket om det just nu och jag håller på och försöker få upp vikten på det här så man kan ha lite mer saker på den när man är ute och samlar järn som sagt, så jag kommer använda den här dinosaurien till. Vi ska se, det är lite dum kamera på den här faktiskt tycker jag. För nu när man har byggt på den här plattformen och tittar bakåt då är det här man ser. Eller framåt, då är det här man ser. Får nästan vinkla upp kameran lite så här, men då ser man ingenting som är framför en. Så faktiskt använt mest den här kameravinkeln. Så du såg också där kanske så har jag byggt en stege också på sidan som jag sa. Och jag vet att nästan alla eller som jag har sett som har byggt på en sån här plattform på en Brontosaurus har jag också gjort det också sagt. Det är på grund av en sak och det som jag visade i förra avsnittet att man tar 25 i damage varenda gång man hoppar ner från plattformen. Så den där stegen är nog inte så dum idé. Förresten, vad är det där borta? Är det en albino? Terranodion? Ah, det vet jag inte vad jag sett innan. Men som sagt, jag tänkte att vi skulle ta och tämja en ny dinosaurie i dagens avsnitt igen. En ny dinosaurie, det vill säga som inte jag har. Det finns så några sådana kvar faktiskt, gör det. Kan du komma in här kanske? Fick parkera lite snyggt här. Så vore det jättebra, underbart. Du är inte sådär jättelätt och styra som sagt. Jag tror det där blir nog jättebra där. Sådär. Nu ska vi se. Har vi en steg ner här också. Sådär. Jo, som sagt. Och jag tänkte det. Så som det ser ut här så har vi Spinosaurus, vi har Brontosaurus och vi har ju T-Rex någonstans här borta. Där har vi två T-Rex. Och det är ju egentligen de största dinosaurierna som finns på land. Och jag tänkte det, jag vill ju inte vara sämre när det gäller vattnet. Och den största dinosaurien som är i vattnet har ju faktiskt inte tänt. Finns det någonting som heter Plesiosaurus? Eller Plesiosaur? Och det är väl egentligen... i och med att jag inte har varit så där jättemycket i vattnet. Det enda som jag har gjort i vattnet är ju att jag har... samlat lite kristall... eller så här, vet du det? Silica pearl heter det. Pärlor. Och så har jag även samlat olja. Jag tror jag har det här i, va? Nej, är det i... fabricating vi har det då. Det vill säga de här oljan och de här silica pearl får man ju i vattnet. Men till det så har jag använt min delfin. Delfin och så tämde jag ett tidigt avsnitt när de kom. Ska se här, nu håller jag på och tänkte jag skulle göra en sak. Vill ha lite saker också så vi kan göra det jag har tänkt. Jo, just därför så har jag inte tänkt någon sån här plesiosaur innan. Men jag tänkte som sagt att det skulle bli dags idag. Så jag tänkte att jag skulle börja göra så som vanligt lite... kibbel? Fattas någonting. Lång gräs fattas det. Lång gräs måste vi också. Så jag tänkte att jag skulle göra... lite kibbel som vi kan använda oss av så det går lite fortare och tämja den här plesiosauren. Och det är ju en köttätare här. Vet inte riktigt vad som hände där. Spelet kraschade för mig, det hade jag aldrig gjort innan. Jo, det jag skulle säga det är för att göra
T-Rex-kibbel som man ska ha till en sån där plesiosaur, så är det som vanligt fiber, majorberry och vatten, men det har jag ingen här nu, så jag får hämta. Och sen är T-Rex-ägg, primate jerky och longgrass för att få den här kibbelen då. Och kan vi få lite vatten här? Sådär. Så jag tänkte att jag skulle göra lite sådana här kibbel, men under tiden så tänkte jag också att jag skulle visa ett klipp för er där jag är i en grotta och utforskar. Vi har gjort för att göra den här veckan den här bossen som jag pratade om, som är vid en av de här diamantformade sakerna som vi har framför oss. Om vi tar pilbågen och siktar, så är det ju en sån där. Så går vecka så måste man klara alla 6 grottor i detta spel, så man får artefakter ifrån alla grottor. Och jag har ju klarat 3 än så länge, och jag tänkte vi skulle ta och klara den fjärde nu då. Och jag har redan gjort det, så jag tänkte vi skulle klippa in det här. Och jag kan ju säga det att det går ju inte alltid som man har tänkt sig första gången. Så ska jag förbereda här lite för en plesiosaurus. Kanske till och med ska hitta en innan. Vi får se i alla fall hur vi gör. Så där, då var vi den här grottan då. Och som sagt, det här är den grottan som är längst norrut utav allihop, skulle jag vilja påstå i alla fall. Det är på den ön längst upp i högerhörnet på kartan där det bara är köttätare. Jag har lite agitavis och sabertande tigre. Sen framför mig så har jag en T-rex också. Men grottan har vi in här. Och jag hoppas att jag kan flyga in med den här en bit i alla fall. Så att jag vet att jag har den i säkerhet. Så där, kan du sitta där tror du? Och här fastnade jag. Direkt. Ja, så där. Nu. Där tror du är. Sitt på ett säkert ställe. I och med att det här är en grotta som sagt som är väldigt norrut, så, eller i och med att det är på en ö rättare sagt, kan jag inte ta med mig någon sabertandad tiger eller gorilla eller någonting. Vad är det här? Jag tror inte det är däråt jag ska, va? Känns inte som det. Eller? Är det bara den här vägen? Jag ska nog ner där. Jag trodde inte det. Kändes som att det var... Okej, okay, det blir väl att dyka då. Ska vi se, så här tycker jag inte jag riktigt om när man inte... Man har inte så bra koll på i vattnet vad som finns. Men det var inga pirajer eller någonting i alla fall. Då ska vi se, här är någon klippavsats. Vad har vi här nere? Oh! En massa icke bra saker. Här är det där nere. Men jag tar med min long neck rifle i alla fall ifall vi skulle behöva den. Det är kallt här inne i grottan också, det är inte bra. Ska se, kan vi använda den där maträtten och se om det blir lite bättre? Det blev det inte. Ska se här, det är nog rätt mycket hoppan i den här grottan tror jag. Problemet är ju, dör jag i den här grottan också, då blir jag verkligen av med alla mina saker, för jag kan inte ta mig tillbaka hit heller. Och här blir det. Så när jag hoppar hela vägen eller? För det verkar som att man ska här åt i alla fall. Får nog försöka snabba på lite i och med att vi fryser och förlorar liv. Kan man skjuta de här härifrån? Kul man. Oops. Jag har inte börjat förlora sådär jättemycket liv. Jag tar med mig lite sån här hjälp eller healing drycker också ifall det skulle vara kallt i grottan. Eller... Det verkar som att det lyser väldigt mycket där nere. Det är för att titta ner och bli väldigt lite intresserad av vad det är som lyser.
Ska man verkligen hoppa upp på det här sen? Det känns så... Jag tog med mig en fallskärm också, för jag visste att grottan var så här. Jag hade lite tanke på att bara ta fallskärmen och hoppa ner faktiskt. Det var care package för dig. Där tar jag faktiskt. Ska se, vi får bara äta lite också så vi inte tappar allt för mycket i hunger. Och där är ju... Där är ju... artefakten, men... ser inga... svårigheten i den här grottan. Är det då alltså att man måste hoppa så pass mycket? Eller... ska jag förvänta mig någonting här nere? Var det träff? Ja, då måste det ha varit, för musiken började. Där, en död. Tar vi den här lite fort, gör vi. Vad är det? Nej! Dog du inte? Skjutet! nu tog jag inte med mig några stingbär heller. Ifall jag skulle få topa, det var ju lite dumt. Jag tänkte kolla, vad var det här för någon? Discovery. Okej. Okay. Men då har vi hela vägen upp nu då, utan och... ramla ner, som sagt. Som sagt, fallskärmen var nog en bra idé att ta med sig faktiskt. Tror vi tar, och vi tar vår long rifle ifall vi möter på lite fladdermöss. Hopp! Och hopp! Ska vi se. Har vi ett hopp till här nu? Tycker inte om att det blev lagspiken som den blev där när man ska hålla på med sånt här. Än så länge så går det hyfsat. I alla fall, det glömde jag hoppa, men det behöver man visst inte hoppa. Det kändes som att det var ett hopp där. Är det upp här eller är det runt? Måste vara upp här, va? Ja, det måste det vara. Eller? Hoppade jag här förut? Känns inte som det här är samma väg, men vi provar att hoppa här. Jag hoppar lite snett! Fallskärmen gick sönder! Nej! Okej, det är bara att försöka ta sig dit igen då, men jag tror inte det blir så där jättelätt faktiskt. Tror jag inte, men jag får försöka. Det där var ju inte bra. Ska vi se, nu är jag tillbaka i den här grottan då, och jag dog här nere. Hade lite idé på faktiskt nu och bara köra en... Nej! Jag ska äta dig. Hade ju en liten idé nu faktiskt bara på att köra fallskärm rätt ner, men den vågar jag faktiskt inte. Jag kom upp på fel sida då. Jag hade ju inte behövt göra det här hoppet, känns det som. Ja, vi fortsätter ner här. Vad det som var så lustigt tyckte jag. För det hoppet gjorde jag aldrig förut. Så det var väl lite klantigt för min del också. Men som sagt, man lyckas inte med allt i allt. Jag vill gärna ha tillbaka mina saker, för det var väldigt många bra saker jag hade på mig. Som exempelvis det där geväret var ganska svårt att få tag i också. Tror inte jag har några engrams till det. Vad är det där den här gången? Oh, där tar vi också. Riktigt bra pickaxe. Nu ska vi se, nu är vi nere här igen. Nu ska vi se om jag kan hitta kroppen någonstans. Eller för det har despånat.
Här är spindel. Där! Där är det ju! Sådär, då har vi alla saker igen. Och där kan inte jag ta nu, för jag kan ju bara ha en åt gången. Ja. Men vi ser till och få på lite mer rustning i alla fall. Handskar och skor. Sådär! Får väl fortsätta resan upp igen och äta lite också så jag inte glömmer det. Men som sagt, det hoppet ska ju inte behöva göra nu då. Flytta på ju. Sådär. Men som sagt, det är inte mycket mobsar i den här grottan. En sak som är säkert i alla fall. Det här var sådär jättesmalt som man fick ta det väldigt lugnt. Här måste jag hoppa däremot. Det var det jag glömde att hoppa förut av för mig. Det ska ju bara vara att fortsätta runt hörnet där. Det visste jag faktiskt att jag hade en klippa och satt under men så jag inte behövde och veckla ut någon fallskärm. Men det var också nytt för mig förut att fallskärmen går sönder. Eller att den kan gå sönder. Sådär. Vi ska se här nu. Jag tog faktiskt med mig. Kan vi bygga den här här? Nu ska det ju inte vara omöjligt. Ha! Sådär ja. Jag såg det förut att när jag hoppade förut så hamnade jag lite snett. Det var därför som jag dog. Och här har vi ännu ett svårt hopp. Det jag höll på att dö i och med att jag hoppade i väggen. Och därmed är vi inte uppe nu. Jo, vi är uppe! Måste bara kolla för säkerhets skull. Där har jag den, ja. Den artefakten. Så där ja, då är den här grottan färdig nu då. Ifall det inte är någonting som lurar på mig på andra sidan här. Och det är det inte nu heller, nej. Skillnaden mot innan är bara att jag har två stycken Terranodon här istället för en. Men som sagt, det var skönt. Det var ju det avklart också. Så det här som sagt, som ni såg det, det går inte alltid som man har tänkt sig i grottor alltid. Men jag tänkte jag skulle visa en annan sak här nu. Det finns en vattendryck som gör att man kan andas hur länge som helst, eller inte hur länge som helst. Man kan landa, eller andas, ja nu vågar jag inte säga på hur länge det är faktiskt. Under vatten, jag tror att det är 10 minuter man kan andas under vattnet så slipper man och tänka på syret. Gick det inte göra så? Ja, där uppe, jag tror jag slängde ut allt. Allt kött faktiskt, men det gjorde jag inte. Och för att göra den här drycken så har ni receptet här. Vi ska ha 9 stycken kokt meat. Vi ska ha 5 stycken sävrot. Och 5 stycken longgrass. 10 stycken marjoberry. Och 2 narkotika. Och sen vattenskin ska man ha för att göra den här drycken. Och jag tänkte jag skulle göra 2 i alla fall. Så jag har en med mig i reserv också. Tänkte jag. Men som ni ser där, grottor. Det går inte alltid som planerat. Gör det inte. Och i detta fall var det faktiskt jag som klantade mig lite med det där hoppet faktiskt. Var det. Men det gick ju bra. Jag fick ju tillbaka alla mina saker också. Så det var tur det. Så jag gick inte förlorat på någonting faktiskt.
gjorde jag inte, men vi ska se det. Kan nog ta lite tag och göra den här drycken, verkar det som. Eller matdryck, det är det ju egentligen. Som det handlar om. Så där, då var maträtten färdig. Det tog faktiskt ett långt tag att göra den. Men det var den i alla fall. Oh, 15 minuter var det visst. Det till mig var effektiv. Så man ska inte säga för mycket innan man... så att det verkligen stämmer. Jag sa ju 10 minuter, men 15 minuter räcker det tydligen. Men jag ska göra 2 stycken av med mig. Och så tänkte jag det att när jag är färdig med den här rätten så gör väl jag så att jag ger mig väl ut och ser för att jag kan jaga rätt på en sån här plissiasår. Även gjort en sadel har gjort i förväg. Nu har han en sån här långas och spoiler för mig, så får jag hämta en ny. Men som sagt, återkommer när jag har hittat en plesiasaur. Sådär, då är vi tillbaka. Och jag har lyckats lokalisera på såna här plesiasaur. Och tyvärr så verkar det vara så att... jag har hittat 6 stycken olika såna här plesiasaur. Jag vet inte för det är vanligt att de brukar spåna in 2 och 2. För alla 6 som jag har hittat... så är det 2 stycken på varje. Vi ska se här. Vi ska gå ner och titta här. Vi ska ta bara rätt. Så vi får lite mer luft. Så vi inte behöver tänka på det. Vi ska se här nere. Här nere hade jag. Där har vi en plesiosaur. Sen har vi en till här. Någonstans. Det var 2 här nyss i alla fall. Där har vi den andra. Så jag vet inte riktigt hur vi ska försöka göra det här. Men i alla fall. Det här är ju en sån här dinosaurie. Så den går åt en väldans massa pilar och försöka tämja. För de här skjuter man helt enkelt med tränkar och gör man. Och hade jag tänkt mig för nu så hade jag tagit med mig sån där healing brose för fryser tydligen. Kan jag få in någon träff så du kanske blir arg och kommer hit. Men det var inte bra. Det var inte bra alls. Ja, du drog inte så mycket liv så det var inte så farligt. Vi ska se här. Men jag har fattat det rätt också, så de här kan inte simma hur högt upp som helst. Nu vet jag inte hur vilken av de här det var jag sköt på. Utan de här kan bara simma upp till ett visst djup. Så de förhoppningsvis ska de inte vara sådär jättesvåra och tämja. Och som ni ser här också, jag går inte riktigt in på och sikta på huvudet när det är så här långt håll. I och med att det är inte så lätt att träffa det lilla huvudet. Jag vill helst inte ge mig in i närkamp med dem. Men det kanske blir ändå när de simmar ner så här långt. Sagt, nu hade jag ju chans också att titta på vilka levlar de var i nu när de var så nära. Men jag har inte tittat på det så koncentrerad på att min delfin skulle komma i säkerhet. Men det verkar så träffa pilarna i alla fall. För han rycker till i alla fall emellanåt. Vi ska se här. Kan du inte komma lite närmare? Det skulle ju faktiskt uppskattas. Det är tur att jag är med mig ganska många vanliga pilar också. Ifall det här kommer ta en väldigt lång tid. Nu börjar musiken igen. Vad är det för att jag kom i närheten av mig eller? För träffat den vet ju att jag har gjort innan. Så det här kom upp här nu lite. Missar du så högt som du kan. Så går det underlätta lite. Blev det en iskub där nere igen? Då får jag tänka på och kolla lite på liven också. Så det är jag, tror det eller ej, men jag har en av dem nere här nu på botten någonstans. Var det här nere? Ska se här nu. Där går en, men den andra är fortfarande kvar här och oroar mig lite, så jag ska se här. Level 35. Det är inte konstigt att det tog lite tid. Vi gör så där lite fort bara. Vad har vi? Nej, träffade han den nu så att få extra levlar. Hmm. Ja,
Men i alla fall, börja tämningen utan den här plesiosauren, så ska vi se vad jag ska göra åt den andra. Jag vet inte riktigt det. Jag var faktiskt tvungen att göra lite mer narko pilar var jag. För det räckte inte, men jag förstår varför det tog sån tid då och söva ner den andra ifall han var i level 35 den här, för det är rätt höglevlad där. Sen så korsade de varandra flera gånger också, så jag tror att jag råkade se fel på dem också. Så jag tror jag sköt fel på rätt ofta också. Men vi ska se här i alla fall, jag återkommer när det har hänt lite med den här tämningen ska göra. Det här kommer vara lite, det här är helt klart den besvärligaste tämningen jag har gjort. Än så länge. Där är du. Jag höll på att tappa bort det ett tag. Ska vi se här. Försvann du här förresten? Får jag inga extra level här nu? Nej. Tämningen har inte börjat än tydligen. Men du! Nej! Delfinen simmade in! Och du är också lille level 35. Men du! Det här är inte bra! Delfinen! Kom! Återkommer som sagt. Inte bra. Så där, vi har tänkt vår plesiosaur och han blev inte skadad. Och han är i level 52. Blir faktiskt väldigt överraskad blir jag. Kan vi ta och... Jag tror vi tar och slänger in Primit så länge. Så vi har vår plesiosaur här. Och den andra plesiosauren här lyckades jag och... locka iväg gjorde jag. Och som sagt, så här ser de ut. Tyvärr kunde jag inte visa så mycket under tämningsprocessen i och med att jag hade den andra plesiosauren här som störde. Vi ska se hur ser statsen ut. Och som sagt, just nu så är det här den största vattendjuret är det. Vi har livit nästan 2500 och stamina var inte mycket, 220 bara. Och sen vikt 850 är rätt bra. Och sen 300 i moment speed. Och där nere ser ni varför det tog så lång tid. Och söva ner han. Nästan 10 000 i topar. 9760. Så det är inte konstigt. Även om jag sköt på rätt så var det inte konstigt att det gick åt många pilar. Sen i och med att han var i level 35 gjorde du sitt också. Följer du efter här nu? Nu ska vi se... Om vi inte kan hitta lite hajar. Du är rätt snabb så du borde ju hinna med mig. Ska vi se, kan vi inte hitta några hajar här? Följer du med? Vad gör du? Så känns ändå som den här är lite snabbare. Jag vet att jag lockade iväg den andra plessen jag såg den här åt. Men det var inte här tydligen. Här har vi en haj. Oj, han dog väldigt fort. Han måste visst upp av syre. Nej, det var något... Nytt för mig faktiskt, för jag har inte varit med om innan nu att jag behövt syre efter att jag har... Jag kan inte simma upp! Shit, jag kan inte simma upp! Nej! Återkommer snart. Shit, varför kan jag inte simma upp för? Så det här är jag tillbaka igen och hittade min plesiosaur. Men tyvärr så hittade jag inte mina saker. Så de går jag väl miste om antar. Så får vi göra nya saker. Som tusan var så var det ju inga... Kom det hajar igen. Som tusan var så var det väl inga speciella saker som jag hade med mig. Var det inte så det var ju rätt så skönt det. Utan jag lämnade ju alla mina bra saker hemma gjorde jag. Men som sagt, väldigt effektiv här mot hajar är den, definitivt. Jag har redan gått upp, eller rättare sagt när jag kom tillbaka till plesiosauren och min delfin så hade... Sitter du fast här nu? Så hade plesiosauren gått upp 3 levlar och jag antar att det beror på att det var väl... En del hajar som hade attackerat den här plesiosauren. Kan inte gå upp så för luft. Nu har jag är uppe nu. Ja där. Ja, det var visst. Så vi ska se här. Vi har nog gått upp någon level T här nu skulle jag tro. Ja, det har vi. Vi är level 57 nu redan. Så 5 levlar egentligen på att jag inte har gjort någonting. Och det är en haj ju.
dör du, han gör så här. Har lite dålig koll. Ska se här. Vart tog min delfin vägen? Delfinen? Vart ett väldigt konstigt avsnitt det här. Vart mycket... frågetecken har det varit. Jag vet inte, det har varit väldigt mycket som inte har gått min väg faktiskt. Måste jag medge. Jag har dött och nu verkar det som att jag har... Jag har dött två gånger dessutom. Nu verkar det som att jag har förlorat... min delfin också. Eller är du som är bakom där? Nej, du är en annan delfin. Är du? Nej, det var inte riktigt bra. Men jag tror att vi är så att vi tar och... se om vi får in den här i våran inhägnad. Jag är faktiskt lite skeptisk till det. Och det gick upp den så här grunt. Det var det jag inte riktigt trodde. Att det gick. Var det? Jag undrar egentligen. Delfinen tror jag. Jag tror att den kan nog... Jo, jag fick in den här i våran inhägnad. Jag var lite, så sagt, lite skeptisk till det där var jag. Att jag skulle få det. Men... som sagt, jag tror vi tar och avslutar dagens avsnitt här utav. Och som ni ser det, det går inte alltid som man har tänkt sig. Man klantar sig väldigt mycket ibland. Gör man. Så vi har dött ett par gånger som det är inte varje avsnitt gör det. Plus att förlorat vår delfin då. Men som tusan var så var det inga speciella saker som jag hade när jag dog i alla fall. Inte nu sista gången i alla fall, nu när jag inte fick tillbaka mina saker. Men som sagt, gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mer till mig, Jumbo mig. Och så vill jag passa på och tacka alla som har tittat på detta avsnitt. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video, en annan gång. Hej då! Jag vet att avsnittet ska vara slut nu. Men titta vad jag hittade när jag gav mig ut igen och letade en gång till. Det tog lite tid. Men jag hittade vår delfino. Ja, hej då!